Holmqvist! Ja, just det. Det är ju live from the Met på lördag. En förstklassig opera på Akustikum. Coolt. Vad ska jag äta för middag idag? Lasagne hade varit riktigt gott. Men jag fan, nej, ingen. Sen har ju Piteå hockeymatcher i helgen också. Det ska bli kul. Undrar om Kvist vill följa med. Har man ens grädde i lasagne? Så vem försöker lura? Jag har ingen aning om hur man lagar lasagne. Det måste ju bli nudlar. Kanske ta mjölk kan jag dricka. Ja just det, på fredag är det ju Piteå-revyn tidlöst. Oj vad kul det kommer bli. Jag tror jag kommer skratta så jag kommer kissa på mig. När börjar min tvätttid då? Jag vill fan inga rena kläder. Nej! Johan! Och du är inte och kliar dig. Är det samma? Åh, vad skönt det är att vara tillbaka ändå. I Kvist trygga fan. Lika tryggt är det också på pitan.se kommer jag på. Där finns det massa roliga saker att gå in på och kolla. Veckans singel. Träningstips från Fyrklöven. En bild på mig finns där också. Tihi. Pippi-tay, pippi-tay, tutu-tay, pippi-tay, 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 pippi-tay.